Ukrajino! Witajta, niekto, wielka wygra! Helgen farit fram på grus och makadam. Nu är det bara vi, ingen annan släpps på mig. 25 män i klunga, i dräkt och för små. Med andetag tunga, men vi trampar på. Vi cyklar hela dagen, minuter blir timmar. Vi ser ingenting, fan vad det himmar. Vi cyklar av allt, 40,000 spänn. Det här är en sport för riktiga män. Stämmer det?